Det kan ju ofta se lite olika ut i Excelark, med rader och kolumner som kanske inte alltid ser helt perfekta ut. Det tänkte jag vi skulle titta lite på nu. Om ni ser här till exempel så har det ju hänt någonting med efternamnen här. Man ser inte hela texten. Vill man göra det, då kan man gå upp här, ställa sig med musen mellan B och C-cellen och helt enkelt hålla ner vänsterknappen och dra. Titta, nu syns allting kan man göra hur brett man vill i princip här. Men vill man att den ska limma lite bättre mot bakkant där, då ställer man sig mellan B och C och så dubbelklickar man. Då blir den lite stillare sådär. Den till och med anpassar sig efter det längsta namnet. Detsamma gäller uppåt. Här kan jag ställa mig mellan 3 och 4 och skjuva upp den. Eller ner den. Och dubbelklickar jag, ja då går den ihop och blir perfekt. Är det så att jag vill ge alla rader till exempel, eller kolumner samma storlek, då kan jag till exempel klicka här uppe på markera hela. Och så drar jag helt enkelt i en rad. Oj, nu vill jag att alla ska bli så breda. Och då blir de det. Detsamma gäller på kolumner. Och vill jag att alla ska bli anpassade efter hur många tecken de innehåller, då markerar jag allt och dubbelklickar jag mellan två. Och då ser vi här, oj det är lite konstigt men det är för att det här antal timmar på jobbet drar ut på det väldigt mycket. Dubbelklickar jag här mellan raderna om man säger så. Så får man ihop det och så här ser det ut. Om det är så att jag vill lägga till en rad i min lista då kan man enkelt göra det. Säg att jag vill lägga till något mellan Abdul och Adad här. Då ställer jag mig, markerar rad 5, alltså raden under det som blir nya. nya. Går upp på infoga celler. Då infogas de. Likadant med kolumn. Om jag vill ha en ny kolumn efter ort här, ja då markerar jag den här. Jag går på infoga och infoga celler. Så har jag fått en ny kolumn. Vill jag ta bort den här kolumnen, då markerar jag den och så tar jag bort. Samma här. Här kan man även använda kortkommandot ctrl minus, så försvinner raden. Det kan vara så att man vill flytta en rad i eh, sin lista eller tabell här. Då kan man göra det så här. Jag går upp. Jag vill till exempel flytta så att skostorlek hamnar till höger om ort. Då markerar jag den. Jag tar klipp ut. Jag ställer mig på G, för då kommer det hamna mellan G och F här. Jag markerar och högerklickar och så tar jag infoga urklippta celler. Så. Då har den hamnat där. Detsamma gäller på kolumn. Om jag till exempel vill av någon anledning då flytta ner förnamn så att det ligger under Abdul, då ställer jag mig här och så kommer det hamna Infoga utklippta celler, ett hack ovanför där. Nu vill jag ångra det här för jag vill inte ha det så. Då kan jag gå upp på det här snabbkommandot, till exempel. Eller så trycker jag Ctrl Z, det gör man alltid när man ångrar. Bra att veta. En annan sak som man kan vara ganska bra att veta, det är att man kan dölja rader och kolumner. Om jag till exempel inte vill se ålder, lön och ort, ja, då markerar jag C till E, högerklickar och väljer dölj. Då försvinner de. Det är bra om man har en massa data som ligger bortåt. Vill jag ta fram dem? Ja, då ser jag här uppe att det går från B till F. Aha, det är något som är dolt. Jag markerar B och F. Högerklickar och jag tar fram. Och vips så är de där igen. Om det är så att man har en cell med lite för mycket text i, men man vill ändå inte bredda den, då kan man göra något som heter radbryta text. Jag ska visa. Vi tar de här två översta till exempel som jag markerar och sen väljer jag radbryt text här uppe. Så. Då helt enkelt knör den in den texten på den bredden. Om man vill göra det här kanske lite snyggare och centrera den här stora rubriken, då kan jag välja att markera hela bort i arket här. Och sen finns den här, ”Centrera över kolumner”. trycker jag bara in den. Så, då har alla de här cellerna blivit ihopslagna till en stor cell och den här har blivit centrerad. Om jag vill att ett antal timmar på jobbet ska ligga eh, över här, då gör jag så. Det blev inte precis som jag vill ha det, för jag skulle vilja ha haft det här borta. Då väljer jag ångra. Och Sen markerar jag bara de här kolumnerna som ligger över månaderna här. Och Sen väljer jag centrera över kolumner. Då hamnar den prydligt där. Om det är så att jag skulle börja röra med detta här och vill eh, centrera över kolumner, då funkar det väldigt dåligt. För att Då kommer eh, cellen som är längst upp till vänster att väljas. Så här. Då försvinner ju en massa data. Så det behöver man inte göra, men det finns alltid möjligheter att ångra sig. Så, det var lite om hur man kan justera rader och kolumner.